presentera kvällens föreläsare. Det är en Linköpingstjej. En östgöte. Född östgöte, vad sa du? Född östgöte, död östgöte. Och det vet vi också. En härlig Linköpingstjej, måste jag säga. Sångerska, låtskriverska. Jag tänker blues. Själv blir jag väldigt glad när jag hör hennes musik. Jag kommer liksom i en skön stämning sådär. Men ikväll ska hon föreläsa för oss. Och det ska hon göra om sin bok En när vi grus, som handlar om hur det är att leva med en kronisk sjukdom. Och det är också en kärleksförklaring till familjen och till musiken. Så, dags för mig att kliva av och dags för Louise Hofsten att kliva in. Välkommen! Alltid noga med att poängtera, visst, jag bor i Stockholm numera, men jag är östgöte, född i Linköping och alltid östgöte. I Stockholm så har jag faktiskt mest umgänge med andra östgötar och jag känner att de som vill försöka härma vår dialekt, så blir jag blir sned varje gång när folk försöker härma en. Jag vet inte om ni blir arga om man härmar östgötska. Jag vet det sned i alla fall. Förutom om det är andra östgötar som älskar att driva med sin egen dialekt. Det är märkligt det där alltså. Jag vet inte om det är som judarna. Det är bara judarna själva som får dra skämt. Judeskämt. Och östgötar som bara får driva med sig själva och sin dialekt. Jag tycker att den dialekten är väldigt tacksam att använda sig av. Det som man skämdes för, tyckte var lite pinsamt, det pinsam dialekt, har blivit en tillgång snarare än ett handikapp, om man vill kalla det för det. Det är jättebra. När jag var 30 år så fick jag en diagnos som inte var så rolig att få. När man är 30 år, då är hela livet framför en och då tror man att nu kommer allting gå spikrakt nu framåt och bygga en karriär och gå vidare på det. Men när jag var 30 år så blev jag kallad till sjukhuset för att en läkare ville prata med mig efter att ha gjort undersökningar. Och jag satt framför honom vid skrivbordet. Och sen så fick jag beskedet. Jag skrev en bok som heter Blues. Den tog slut väldigt fort på förlaget. De tryckte inte upp några fler. Så att nu när det har blivit 20 år senare så har det hunnit hända så mycket under de här åren. Så jag beslöt mig att skriva en ny bok. Jag ska läsa ett par rader ifrån den gamla boken Blues. Här står det så här. Kroppen var inte min gamla kropp. Något hände med den. Yrsel, illamående och delar som domnade. Sen sitter man hos läkaren och undrar om besvären kan bero på ett brustet hjärta. Det är möjligt, säger han. Där börjar bluesen. Bluesen, jag tror att det var i och med den boken som jag fick etiketten att jag är bluessångerska. Visst, jag brukar säga att jag ser mig själv som målare snarare än att jag vill bli satt i någon speciell etikett. Jag ser det snarare som att jag tycker om att måla med många färger. Visst har jag en kärlek för den blå färgen, men jag målar inte bara i blått. Och nu när det har gått 20 år som jag har levt med en kronisk sjukdom, det var nattsvart när jag fick beskedet och trodde att livet är slut. Men nu kan jag stå här och säga att nej, livet är inte slut när man får ett sånt besked. Oavsett vilket besked man får, vilken sjukdom det handlar om. Utan det har fortsatt. Det är inte lätt. Det är det inte. Jag skulle ljuga och säga om det att det var lätt.
Det är absolut inte. Jag ser det snarare som att jag har gått i en ny skola. Jag har lämnat gymnasiet och grundskola. Och så fick jag börja i en ny skola som heter just MS-skolan. Jag gick i skolan, jag går i skolan. Jag ser inte att jag har gått i den skolan. Jag går i skolan för att lära mig att leva med MS. Det finns inga botemedel. Däremot så har det kommit flera bromsmediciner och hjälpmedel att tillgå. Men det finns inget botemedel. Och jag vet att jag har träffat många människor som kommer fram till mig och säger: "Ah, men Louise." Och så tittar de på mig med en ledsen blick och så säger de: "Åh, stackars dig, liksom. Du ska se det någon mening med det här." Nej, det är ingen jävla mening. Det finns ingen mening med när man råkar ut för jobbiga saker i livet. Men jag har lärt mig att leva med detta nu. Och meningen är vad du skapar själv. När du råkar ut för saker och ting, något som är jobbigt. Det finns ingen mening. Utan det är precis vad du gör dig själv till. Jag trodde att livet var slut. Ja, men jag var 30 år och får en kronisk diagnos. Det är inte som att slå klackarna i taket direkt. Jag försöker se på bra saker. Jag får möta väldigt många människor i och med det här. Jag får möta människor på ett helt annat sätt än när jag är artisten Louise Hofsten. Utan nu får jag möta människor lite närmare, som man kan prata. Och så i sammanhang där jag inte står på en scen, utan jag kan möta människor ansikte mot ansikte. Också på, jag går på någonting som heter Rehab Station i Stockholm. Och där är det människor som just har den diagnosen, som jag själv bär på. Och det är väldigt skönt, för vi kan också byta erfarenheter. Jag har hela tiden, tack vare min envishet, ändå velat hålla fast vid mitt musikantskap. Jag är född i Linköping, uppvuxen i en musikalisk familj. Min pappa Gunnar Hofsten, som tyvärr gick bort för några år sedan, lärde mig i alla fall det viktigaste i musiken. Det var inte så att han tragglade skalor, och tyvärr så lärde jag mig aldrig att spela piano som pappa gjorde, eller trumpet. Men däremot så fick jag ändå ta del av väldigt mycket musik, och pappa var av den inställningen att man måste ha roligt när man spelar. Man ska ha kul i musiken, annars så är det totalt meningslöst. Och den spelglädjen som jag ändå fick ta del av hemma, då kände jag att det var absolut bästa, viktigaste lektionen man kunde få. Sen så hade jag också en mamma. Jag brukar säga det att nu får fråga mig om jag har tagit sånglektioner. Det har jag inte. Det har jag inte. Inte som ung nybörjare i sångens värld, så att säga, musikens värld. Utan min sånglektion fick jag genom min mamma, som älskade att sjunga snapsvisor. Jag fick ta del av, redan som väldigt ung, jag fick ta del av väldigt mycket snapsvisor. Och det måste jag säga att snapsvisorna har varit en stor tillgång i mitt liv. Det har gett mig möjlighet att medverka i Snapsakademin, Spritakademin i Stockholm. Som den som är chef, säger jag. Chef för Spritakademin, det är ju en annan skötte. Som heter Steffo Törnqvist. Ja. Som sagt, vi är östgötar, vi håller ihop liksom. Och i Stockholm, det är andra östgötar man umgås med. Steffo vill...